Ni byggde folkhemmet, vi reste bort från det, från andra klass till ovisshet. En klassresa utan mål, men mest bort ifrån. Ni hade sparat, vi kunde ta lån. Så alla dagar de bara smet, när vi gömde oss från vår vuxenhet. Stillad lust med pornografi, bedövad sorg och längtan i öl, vin och sprit. Och kan man komma längre utan att komma till? Och kan man vilja vara?